Nej men hej på dig, jag tycker det är dags att skapa lite GUI-komponenter i det här som kommer att bli ett fantastiskt spel. Och det lider, okej, okay, halv-okej -okay spel i alla fall. Eh, lite GUI-komponenter behöver vi. Så vi går in under Window och Package Manager. I det här så behöver vi lägga till lite gui komponenter och det involverar ju att vi behöver textmesh pro så vi väljer Unity Registry och söker på textmesh pro och väljer install på den där. Så nu har vi textmesh pro installerat jättebra eller rättare sagt är en del av projektet. Så det jag vill göra nu är att göra mig en canvas. Så vi lägger till en Image. Jag vill ha mitt crosshair till att börja med. så Mitt crosshair vill jag ju ha. Crosshair ska finnas i mitten, så vi väljer mittpunkten. Jag behöver då ha själva crosshair som vi skapade tidigare. Så jag tar och gör en mapp som jag kallar för Graphics. Och nu behöver jag hitta den här filen som vi hade alldeles nyss. Så jag öppnar en utforskare, går in i burkskjutaren, assets, graphics, hittar min crosshair och drar och släpper i min graphics mapp. Så, nu har vi importerat crosshair, Vi lägger den i graphics mappen också. Tittar vi nu i graphics-mappen så har vi då mitt crosshair där. Det jag behöver göra är i vanlig ordning är att säga att det här ska vara en 2D-sprite och trycka på Apply-knappen. Så tillbaka till min canvas. Här har vi en crosshair som ska använda den där bilden. Bilden vill ha minnas var 31 x 31. Vi kan även se här när vi har valt det näset så kan vi se att image size är 31 x 31. Så om vi ska ha normal, så att säga storlek på den här så importerar vi den på det sättet. Vi kan även se i spelfönstret här nere hur det verkar se ut. Om vi trycker på play-knappen. Så ser vi att precis i mitten befinner sig mitt Crosshair och när jag skjuter så skjuter jag i den plats där Crosshair helt enkelt siktar. Jag vill ju kunna ha lite hälsa också så jag lägger till en ny canvas-komponent som vi ska ha lite text i. Under UI så finns TextMesh Pro och det jag vill kalla den här är Health. Behöver importera tmp essentials Så att vi får in de grejerna som vi har att börja med. Nu kan jag döpa om den här till Health. Så, min hälsa. Där ska det stå exempelvis Health 100 till exempel. Så jag vill ha ett annat typsnitt på det här. Det här Liberation Sans typsnittet tycker jag inte är så roligt så jag vill ha ett annat typsnitt. Jag tänkte visa ett sätt som vi kan använda oss av för att få tag på lite typsnitt. Om vi exempelvis surfar till webbsidan Dafont.com så finns det massvis med typsnitt där. De är sorterade på olika saker. Jag kan välja någon av de här eller så kan vi helt enkelt bara titta på topplistan. Vilka är de vanliga typsnitten? Och så säger vi exempelvis som så att den här CoolVetica är precis den jag vill ha. Eller Milky Coffee. Den ser kul ut. Jag trycker på download på den där. Och får jag då upp en zip fil med en true type fil som hör till det här typsnittet. Jag tar och använder mig av det här typsnittet genom att säga i min. Var har vi den? Jag tar och bläddra fram den här TextMeshPro. pro och fonts I den mappen vill jag lägga mitt typsnitt så tar min ttf fil att det. är true type fonten som vi är ute efter den som heter ttf i efterhand. Vi drar och släpper den i fonts mappen så den vill jag helt enkelt använda mig av så i den här eh, TextMesh pro får vi då möjligheten att kunna konvertera typsnitt. Jag går in under window TextMesh pro och font asset creator. Jag kan då välja och konvertera fonter till det speciella formatet som just TextMesh pro använder sig av. Så med knappen där så kan jag då söka upp typsnittet som jag har importerat så jag trycker på den knappen. Där har vi typsnittet milky coffee. Jag dubbelklickar på den där. Vad vill jag då ha för eh, Storlekar och så vidare och så vidare på det här. Enda viktiga att tänka på det är att säga Extended ASCII på den där. Och Generate font alias. Så nu har den konverterat fonten. Så vi trycker på save knappen och väljer var vi vill spara den. Ja, i fontsmappen blir det bra så vi trycker spara på den där. Nu kan vi stänga av den där och klicka på hälfrutan. Här i hälfrutan så står det vilket typsnitt vi vill använda. Jag vill ju såklart använda mig av det här nya typsnittet som vi konverterade. Så jag tar och drar och släpper den helt sonika på rutan som har med typsnitt att göra. Så, nu har vi fått upp en annan typ av health text där. Nu vill jag ju placera den här på ett bra ställe, så jag markerar health och trycker på F knappen. Jag får då upp en vy över hur min canvas ser ut. Jag markerar canvasen förresten och trycker på F. Så var i hela världen är min health? Jo, den är ju där nere. Vi tar och tittar på min canvas. Alltingen är dolt. Får jag klicka på den här knappen för att titta på allting. Jag måste ha kommit till något annat så där kan vi titta på den från rätt håll också? Så här är min canvas och ner till i bild har vi min hälftext. Jag vill ha hälftexten här uppe, så jag markerar hälftexten, håller inne alt knappen och säger där uppe ska vi pivotpunkten vara. Bredden på den här behöver nog vara avsevärt större. Dra till med 500 bred kanske. Det var lite mycket kanske. 60 hög, något sånt där kanske. Eh, kan berätta också att jag vill högerställa texten och eh, nu får vi nog ta och skala ner den här en aning. 300 blir okej okay på den där och sen så flyttar vi in den och nu sitter vi i rutan här nere och flyttar in texten som vi vill ha den i spelet. För att få det här att funka så är det viktigt att vi antingen har Aspect Ration satt eller ännu bättre att vi visar den upplösning som vi hade tänkt att ha i spelet. I den riktiga upplösningen ser jag att texten blev väldigt liten. Så jag går in här och ökar på teckensnittstorleken. Då får den inte riktigt plats. Så vi tar och ökar storleken på lådan en aning. på den där Så kan man då hålla på att trillskas lite fram och tillbaka tills man får det att se ut som man hade tänkt sig. Om vi vill så kan vi såklart ändra färg och grejer på den här också, men nu tycker jag nog att vi har ungefär den utseendet som jag hade tänkt mig att vi skulle ha på vårat gränssnitt. Så nu har vi importerat så att vi har både ett crosshair och en health text uppe i hörnet. De tycker jag vi ska använda. Hej på svejs!